Ja då. Det är detta så är det jubileum som modern inte har fått. Den som han fick pris för. Oh, ja. Så den är 1980-jubileum. Vad slags pris var det? Nej, det var en sån byggepris. Kanske var det... Du ser att i gamla bilarna här så är det inte så mycket fossa gjort med. Nej. Med linje, så det här går ju att vinna lite uppåt. Ja. Och så byggde de ju säkert en ganska samma sorten till rutetrafik. Vägen nästan. Det är ju ganska lika. Det är säkert samma konstruktion, eller det är samma konstruktion. Men stannar här och ej dör här. Ingångsdör. Så har den egentligen tre. Eller två, han har ej dör i alla fall. Möjligen så. Och så har han ej bakdörr här. Mm. Eller när jag den och den i alla fall. Men kanske ut så han har i dörren också. Men stannar här mot du går in i och så hade du klaffsäte bak här nu. Ja. Så det kan du kom bak och fick sitta helt bak. Och... Ja. Mm. Detta är ju en någorlunda, det är en tillfällig bil som jag har. Men den liknar lite på den till... Den bilen liknar lite på den här bilen till Spjärkaviken. Ja. Och detta är då förlöparen till den som är nu. Ja, han hade ju också en Ford. Så där var bilen hade för den? Ja, detta är tatt bostad. Ja. Och det huset där står ju omtrent likt idag också. Ja. Så har du några rått och lite för kärlek? Ja, lite rått, men man manglar man har lite för stor... Det ska vara en med en lite mindre konus i. Ja, är detta gamla rått? Nej, det är lite nyare rått. Men man må göra något i förhåll till det. De må ha tegninger etter hvert. Vi må ha tegninger, ja. Fordi at det er jo utrolig masse lov og regn. Men disse tegningene, skal de jo ligge til grunn for godkjenning da? Ja, du kan jo si det. Det er jo sånn løsningen må være da. Mm-hmm. Og så er du som har begynt med trematerialen her? Nei, da er en annen som holdt på med, men han er ikke her i dag. Hva heter han her? Snekkeren vår? Ja, vi har jo en snekker med også da. Ja. Bare si. Hvem er det? Nei, det er Vidar Fløysen er med. Jaha. Så han. Og Øystein Mikko, det er jo de som lager. Ja. Det ser helt til da. Ja. Så disse har jeg fått opp til et mål på, så jeg skal... Ja. Ja, det är ju den stolpen som egentligen ska komma här. Ja. Utanför den. Ja. Inte helt, men inte så långt. Han är ju lite högre. Ja. Så den ska ju in här. Och så får man ju fler stolpar. Så detta är stolpar? Ja. Det är grinnarvärt att det här kom sen. Det är grinnarvärt. Ja. Och så ska han ju klära. Då tänkte man att han ska kläras med aluminium på. Utåt på. Ja. Ja. Vad då han var och? Det går med utifrån så långt som jag känner till så. Ja. Så ska han vara aluminium. Ja. Det är då tunna material då? Detta är material som är stått i hur länge? Halvtan och ja, i alla fall över ett år. Det är tunt. Men nu är det tunna med målt i många som målar som. Ja. Målet törret nu. Bör de ha en viss fuktighet i folk till att det ska ut senare? Och... Nej, men man är törre så är det färdigt att gå säkert. Ja. Ja. Mm. Och då kan vi impregnera det och allt för det kommer ut. Ja, klart. Ja. Man smörjer in att de ogör det. Mm-hmm. Här är det alltså gjort med allt här på plast. Och det här. Ja. Ja. Vad är alla dessa delarna heter nu? Detta är ju bremsesystemet och bremse... Detta är handbremsen? Ja, detta är handbremsen, men då bremsar jag in i. Så jag bremsar inåt i vanlig fotbrems och trommelbremsen? Ja. Så nu är lagt upp med rör till hydraulisk cylinder. Ja. Förr var det mekanisk. Det var byggt om mycket på till... De allra äldsta bilarna var byggt om till hydrauliska bremser runt 50-talet eller natta till kriget. Ja. För att få bättre bremser. Ja. Och det är egentligen då som jag har gjort då. Och så här är det då något fjöre.
Ja, det här är ju bladfjärer på. Ja. Bladfjärer. Ja. Är det sånt så var med den? Ja, det är det. Men det är ju detta som ser stått på han, ja. Idag så har du ju stötdamparna i tillägg, men här var inte stötdamparna. Nej. Den gynger säkert nog. Ja. Och här har det satt på en här... Nej, detta är stigtrin som var på Örsjö hela tiden. Ja. Och det kom sån ifrån här på att det är klinkar på så. Sån så det går. Men här är inte stigtrin helt bak på den här. Det är ju avslutat här. Det ska inte heller längre bak? Nej, dörrar känner bara bak här till. Man känner ju inte bakåt till det här sånt. Vad är dörrar bara? Där är en dörr på motsatt sida. Ja. Jag var inte dörr på denna sida. Nej. Oh, nej. Så bussen här, den vart ju... Den är ju smalast där framme och så kan man... Ja. Kan man inte gå utåt. Och vart någon trend så bred här. Ja. Så att det här... Mm-hmm. Så har lagt det sådana dörr. Så går han ju bänkom. Men har det tänkt att köra till mycket av materialen för du vill sätta ihop då? Ja, man med, ja. Så att det på en måte kan göra klart ganska mycket då. Med limesina i sammen nere. Hela detta fältet här ska man ha en bein i bjälka och ska man lima det i sammen. Så sina är färdiga att sätta upp och bära tak på henne. Det må man göra, annars får du inte i sammen. Du kan inte stå med en och en stolpe och spänna med skrutvinge. Det var sådana var gjort då när det... Ja. Och dessa här måtte de glöa när de skiftar dig. Naglarna, när de klinkar dig. Ja. Och glöa dig dig. Ja. Och hvorfor gjorde de det, tror du? Nej, glöa då... De var mjukare när de skulle klinka på insidan. Ja. Men de fick en annan effekt. Och det att när stålet var varmt så utbyggde sig och så klinkade de glöa näst. Och så träckte de sig samman och liksom lin. På. Några det har varit kallt så krämpar jag. Hvis du klinkar dig kall idag så kan du göra det, men du får inte den sista effekten så du fick med att värma i glöarna. Detta var det jag fars det gamla, vi måtte väl för att klinka dig, sannsynligtvis på hon och. Jo, det gör när det klinkar stålbåtarna också. Ja. Jag tror det. Jag har varit med och klinkat stålbåtarna. Jag tror det. Så då har varit detsamma, och med har ju skittat så här, jag är ju med. Klicka på allt. Ja. Har det smidd nog i den förbindelsen här nu? Att jag har haft något nej, nej. Smidning sånt sätt. Men har blöda upp den så är den naglarna på fat i naglar och blöda dig upp. Får glöa dig med då? Nej, det är med autogen. Mm. Och här är nog bromsgrejer då? Ja, det är det som är här då. Det hör till hånbromsen. Till hånbromsen, ja. Så här är på en måte allt pussa upp och egentligen gjort oss ska göra oss. Ja då, hela rammen är ju sandblåst och grunna och malt. Och då är det allt detta här så står det här nu. Nu är ju skärma och vad kallar det här på mitt motorkast? Nej, detta är ju torpedo. Det är torpedo, ja. Ja, så går det här. Ja. Och den är klar. Ja. Så detta är ju för så vi klart, men ska i finpussing och sandblåsa lite mer. Ja. Kan vara en sån en rustfläcken, kunde den varit och kvitt? Nej, alltså det rustar kommer ju hvis det är syra i stålet, kan säga. Så tyter ju syra ut och så börjar det rusta igen. Men så, och hvis man får vatten på, hvis det är syra igen och du har vatten på så blomstrar det upp och röstfläcken är synlig. Ja. Men med reblåsare så blåser det en gång till nu så är det ganska bra. Sånt så pansar det här så har man blåst av två gånger. Ja. Har blåst av, har fuktarat med har vatten på. Och då kommer ju en sån röstfläck, alla röstfläckar till syn igen. Mm. Och så blåser man igen. Och nu är det ganska fint. Nu är det inte mycket... Vad slags syra är det här då? Nej, vad slags syra är det? Inte, men det är saltsyra, tror jag, i armast i vatten och sånt. Ja. Mm-hmm. Men här var ju en god del bunkar och sånt. Och sträck i plåtarna. De var säkert varit borta i min skärmen och i tidigare tider, så han var lite ufasångar på det. Ja. Så den är ju varma uppåt.
och fått på plats då. Ja, så den har. Men här är det lite nytt här. Ja, svajstilen. Torpedon, är han mycket av den ny? Nej, det är bara bitar som jag satt i. Så var så rösta. Den delen här är ny kanske? Ja, den är ny. Den har vi byggt kör. Vad är det? Då, vad heter den delen då? Ja. Är den på speciellt? Det är nog i grönskärm. En grönskärm, men. Ja. Ja, det är också. Och när det ska in med motorn, Nej, men ska ju ha väckat allt. Då. Här och då sätter man motorn och kommer gott till AB och sätter motorn in. Mm-hmm. Men alldeles som om jag tar väck, vanligtvis när vi tog motorn ut så tog de väck det här. Panser och där. Tog ta väck och så satte motorn. Tog hon ut och in. Så då är det två skruvar så här idag då, så en kan lösa det då. Ja, då har vi stort satt. Här är ju några fler skruvar då. Har du haft motorn inne i? Nej, det är mycket. Det är mycket och lyktan står ju åt i det så här. Ja. Och i denne skärmen är nog svejst, har korna svejst mycket mer på denne då. Så här är flera nya stycken, du ser ju kor. Ja, böt. Kor bötna är. Ja. Men detta ska lockas till slut? Detta har varit lockat till slut, ja. Ja, den fargen här? Nej, vi har ju provat att komma tillbaka till en, den som är grundfargen. Ja. Ja, en grön. Ja, var väl en sån. Den tidigaste inre nordfargen kan man säga. Så. Ja. En som är ja, lite smidigt, lite grått. Mm. Grå. Ja, motorn här då? Vad är det med motorn, ja. Ja. Den är god som ny? Jo, han går på ny starten. Ja. Går och kört och ger. Han ger lite grann, inte något som våldsamt, men man har haft han igång och kört han. Då. Ja. Det var mycket stöv på honom. Det har varit ju en del stövare, men speciellt när man har på. Vad heter den motorn här då? Nej, det är en Chevrolet-motor, GM-motor som heter. Och den är mycket gott liknande som det är så gott i GM. Alltså generalmotor sina bilar. Opel, för exempel. Hur länge var det så här i bruk? Nej, det begynte ju senare. Vi har ju förbättrat det efter kvart. Då. Men GM, alltså Chevrolet här, i detta tillfälle, var ju det som begynte. En av de första som begynte med toppventilerade motorer. Ja. Så i gamla dagar så hade ju, här stod ju ventilerna nätt under det här. Toppväxeln. Men de andra motorer så var det ju lite bredare och du hade ventilen som stod ner på sidan. Sideventilerade motorer. Sideventilerade. Men du fick bättre utnyttjelse då drivstoff var på så här som hade fick bättre genomgång på, och insugningen var det också bättre i förhållande till att göra nytta av bensin. Chevrolet producerade det i motorer och chassi. Ja. Alltså de, när de kom till Norge så kom de bara med så kom de liksom nästan ser ut sån här med rått på då. Ja, och motorer. Och motorer och så byggde de om då till lastebil. De byggde det styrhuset där på stort sett i Norge eller Danmark. Och brukte det som lastebilar och byggde gärna om här i Norge. Alltså byggde de färdig i Norge med lastekassen. Alla byggde de om till buss. Men var det Chevrolet-fabriken som byggde både motor och chassi? Det byggde ju. De producerade motorerna själv och chassi? Ja, det är en Chevrolet-motor. Så här är ju instöpt emblemet till Chevrolet här på. Hur det kom vart Chevrolet, hur det kom dig på banan här som är bilar? Nej, det var inte det äldste. Det var nog väl med i första så kom, tänker jag. Om Forden var tidigare, då vet jag inte. Nej. Men det var ju nog General Motors det också. Det var ju ett grundsällskap på motorsidan antagligvis. Ja, men här är det GM. Marte på Blotja kanske. Då var de nog inte på Forden. De hade ju sitt sina igen. Ja. Men de gick många fler år för de begynte med toppventiler. Ja. Eller toppventilerade motorer.
Men disse motorene, de gikk ut av bruk. Ja, altså, det videre, de har jo bygd videre på dette her, og så jeg ser som jeg kaller for GMC-motor i militærbilene. Det er ikke opp til jeg var i militæret, det brukte mye da. Men det er jo litt for nyere da. Ja. Men de har bygd på samme Opel Kaptein. Det er jo mye av dette her kjenner du igjen på Opel Kaptein, for eksempel. Sekscylindre Opel Kaptein. Men det er jo ikke alt så litt. Det er likt. De har jo forbedret ting. Mm, så der er en liten kaptein i etter der. I konserv. Ja, det var flott. Yes. Og her står det litt material, kanskje, også? Her er jo material, ja. Og diverse utstyr som vi har lånt og skaffet oss. Ja, litt, litt sag og... Ja, høvel. Høvel, ja. Sånn at her kan ni lage treverket til. Ja. Og det er eik alt sammen? Dette er eik alt sammen som står her borte, ja. Var det, mye brukt i... Det var vel mye eik de brukte, men de brukte vel andre harde ved ja, ja. De ville jo ha en V-sort som ja, var slitesterk og stabil, ja. Så det er mye... Jeg forstår at det er mye eik de brukte. Ja. I påbyggen av, ja.